Det har snart gått 2 år sedan hon senast såg sin man. Ahmadreza Djalali, forskare i katastrofmedicin vid Karolinska institutet, var inbjuden till universitetet i Teheran när han greps, misstänkt för att spionera för Israel. I was shocked and also all our family was shocked and we thought about maybe it was a mistake and he will release very soon. Men tvåbarnspappan blev kvar i fängelse och i höstas dömdes han till döden. Sedan dess har Sverige krävt att dödsstraffet inte ska verkställas. Igår kom nyheten att Ahmadreza Djalali fått svenskt medborgarskap och i och med det finns det nu en formell rätt för Sverige att träffa honom i fängelset. Vi hoppas ju att det här i första hand ska innebära att vi kan få konsulärt tillträde, alltså att vi får träffa honom och att vi kan bistå honom konsulärt. I övrigt vad det innebär i Iran, det är väldigt svårt att bedöma. Är du mer hoppfull idag än tidigare? Jag tror att vi ska vara realistiska och vi ska bara arbeta hårt för hans fall. Inga bevis har presenterats mot Djalali och själv nekar han till spionanklagelserna och säger att han blivit kontaktad av en grupp som ställde frågor om ett medicinskt projekt i Iran som han deltog i för länge sedan, frågor som han inte svarade på. Familjen i Sverige hoppas att det svenska medborgarskapet ska öka pressen på Iran och få dem att ta upp hans fall på nytt i en allmän rättegång och att han ska släppas och få komma hem igen. It's so difficult for us and I am under a lot of emotional pressure on so my children and my son every day I wish I had a dad. I said you have a dad.